슈퍼스타의 2023 시즌입니다. 아, I get good passes from my teammates today. The goals were very nice play from the whole team. Nice combination. So yeah, they served me good passes. So then it's just to finish. 누구한테 추천을 받았거나 뭐 누구한테 뭐 얘기를 듣거나 뭐 그런 거 전혀 없이 순수하게 우리 내부에서 찾아낸 친구예요. 작년 리그서부터 뛰게 하려고 그렇게 우리는 파악이 됐었고 해서 스카우트를 보내가지고 직접 경기를 보도록 했었어요. 확신이 들어서 접근을 해봤는데 그때는 안 됐어요. 너무 비쌌습니다. 우리 작년에 그 눈여겨봤던 루빅선 선수 쪽에서 역으로 우리한테 좀 약간 관심이 있다는 그런 접근이 이루어져가지고 중에 알았어요. 뭐 7부 리그에서부터 올라와가지고 그 스토리가 있다는 거는. 야, 이거 heter Håkan och är Gustavs pappa. Jag är Gustavs mamma. Jag heter Inge. Kommer från Sverige. Brunnit för att spela fotboll. Och när han spelade i de lägre divisionerna innan han blev fotbollsproffs, då hade han många olika arbeten vid sidan om för att kunna spela fotboll och leva sin dröm. Ja, det är precis så att han kämpade väldigt hårt för att kunna spela fotboll. Det var en del av mina, de som kollade och mina kompisar som tyckte att, som sa till mig att jag var tillräckligt duktig för att spela högre upp, men även om jag själv inte trodde på det just där och då så tog det, ja, jag vågade inte riktigt prova något annat. Thank you.